Fengaver i strøynen om Famara Djåravinneren Rune Jakobsen, som senest 2 årene hever bo av Famara. Rune hever plavar av salarion trobeleikon og hever bo av stånen en stor parst av løvnen. Men av Famara hever gjerande stavren finnes ikke innehalt. Hei Bjørse! Nam. Bjørse er en vanlig hest. Doven og trøsk. Så om morgenen da vaknar så får man hva skal man äta. Jag fyr också han bara kvart lattas man inte köra på. Ja, nej jag har inte haft det gott. Ja, så körs man för börja i skolan så var man färdig som person. Ta väl det vi har lagt. Långt här. Ja, det för 1700 lampor. Ingenting att väsa samman. Det spelar allt samman. Ja, jag ser det knoll och tott. Den här reisen på Spatch. Det är som att stanna. För då är det nytt då här? Ja, helt säkert. Det är det nytt. Det är det jag kan det. Allt gör ni imisk, allt ska behandlas imiskt. Allt det fyller vi. Allt har det gott. Den här egen i kjøren er kanskje ikke helt perfekt. Hun bor ikke så enkelt kort som det jeg gjør nå. Man kjenner annars ting lengt vekk. Det ganger. Så hun skal føres, og hun skal holde vekk fra henne. Hun skal ikke sove sammen vi til hønnen. Hvis det er bare deg, så dør hun ikke flytte. Hun vet ikke hva hun skal fære. Om man finner så rätt så lät det alltid ligga när det är i botten uppe efter så att djuren som blir gå i det släpper steg. Och så lät man det ligga när det är lördag torsk så bränner det gott. Vad är det som drömmer vi vis tid väder och låta oss säga i 5 år tror jag. 2 år tror jag. 5 år tar vi det fortsätta att bygga upp. Få alltid gå en stand. Och så långt fram så får man göra det skulle vara mycket större göra. Det skulle ha stått lite för bödna komma.